de Santa Heidi. At the weigh-in last night, he was 105.1 kilograms and is coached by Mr. Hans-Jürgen Witte. He is the Sandman, Konstantin Ivy! And let me hear some noise, because the man standing in the red corner is age 32, ranked number one in Finland. Number 37 in the whole world. He has fought 23 times as a pro, with 22 wins and one loss. He was 118.8 kilograms at the weigh-in last night, and he's coached by Mr. Johan Lindström. I'm coming from Nordkorea, Poland. The judges are Jiri Vanninen, Santeri Vanninen, and Erkki Veronen. And the referee is Mr. Aksi Peräjoki.
knockout. Round one, time 49 seconds. Let me hear you shout for the winner! So now, some thoughts, first in English, then in Swedish, about your comeback now. Thank you all for having me box here tonight. Kiitoksia kaikille tulijoille. Thank you very much. Is your theme. This is one step on your path to becoming the world champion. How do you feel now? I feel great. I feel great. The thing is, I thought it would go like 3-4 rounds, but better this way. Are you surprised? Yeah, I'm very surprised. And he made like 4 or 5 rounds against really, really good guys. So I was prepared for going 8 rounds, but luckily I had a short night. That proves that you're now in the condition of your life. Yeah, actually it does. Hard punches in my sparring camp. I didn't tell it before, but in the sparring camp, almost everybody got hit down from the stomach. So I had 3 good punches. And in this one, this is the last question you can answer in Swedish. How do you feel like coming back to Åland and the whole professional boxing now after 13 years? We're back here. Hur känns det Åland efter 13 år här boxningsskolan? So ladies and gentlemen, thank you so much for coming here. My name is Lauri Salomara, I was your ring announcer for tonight. You can see more at laurisalomara.com or at illanisenta.fi. Thank you so much. I will see you at the official Efterfest in Pof Casino Arkivlag. Thank you and have a good night. Jag har varit med Lena, jag gjorde OS-sänkt i Max Mellan och jag har varit med i några år. Jag pratade ungefär 100.
Han är kunnig så mycket bättre. Nej, men det blir en kort show. 30 sekunder som smalde bara. Ja, no, jag måste ha lite ursäkt för publiken för den. Det var nog inte med i det. Jag skulle gärna gått med en runda, men... Vad kan man göra? Han har gått båda matcher för och stått länge. Är du förvånad även att det gick så fort? Ja, han har ju gjort det. Han har gått otroligt hårda matcher. Han har gått på Anthony Joshua 3-runda. Han gick med Utsinov alla runda till slut. Han har otroligt bra matcher bakom sig som jag trodde att han ska kunna hålla med. Som sagt så träffar han ju så otroligt bra i repen. Jag hoppas att han mår bra. Vilket låga signaturslag på tidigt av karriären då, att vi vet att många har fått smaka på det under sparringen. Yes. Berätta lite om det slaget. Ja. Är du tillbaka där nu? Ja, alltså vi har ju tränat mycket på det. Snabbhet, explosivitet, springa. Vi har tränat otroligt mycket på det. Så att, och jag märkte redan från första början att mycket snabbare. Jag hinner göra mina egna grejer så att säga. Så att, det kändes super att vara uppe i ringen. Vad väntar härnäst och vad hoppas du ska hända härnäst i termen av matchning? Jag hoppas ju att få ett par dagar ledigt från träningen förstås, vara hemma med familjen och på det sättet. Sen ska vi börja den förstås spåra på nästa match här och hoppas att vi får någonting som slutar på den. Lycka till. Tack. Tack. Alla ska synas. Alla ska synas, det får vi. Känns det som att ni alla... Vänta! En ADHD-viking! Är det någon som känner som viking? Robert på trä! Vänta! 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 1, 2, 3!